Du och jag ska pranka min lärare en hel skoldag. Vi borde börja med ett väldigt enkelt bus. 1, 2, 3! Oh, nej. Okej, varje gång vi kastar ett papper på vår lärare så fylls den här energibaren upp. Men vad händer när den blir full? Åh, vi får se. Hej! Nej! Först och främst, det var världens konstigaste gråtning. Och för andra, det var inte riktigt min mening, läraren. Reklam! Nu är Black Friday ren igång på pandai.se. Vänta, hon har en papegoja i klassrummet. Det var lite coolt. Oh, kolla, varje gång vi kastar en pappersbit här också, då får vi en extra guldstjärna. Vi får guldstjärnor för att pranka i den här skolan. Tyst, läraren, du stör våra elever här inne. Vad är det här för lärare? Skärp dig. Åh, jag vet. Ser ni den här jordgloben här borta? Okej, ser ni den eller? Vi provar att kasta lite på den. Okej, okej. Vi kastar fler grejer här. Bom, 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 bom. Kassa. Och där. Vad händer nu? Okej, vi fick samma ending där. Så mina vänner, vi kan köpa till uppgraderingar i det här spelet, som den här kaktusen till exempel. Och med de här olika uppgraderingarna kan ni pranka vår lärare på massa olika sätt. Och det gäller att försöka vara så kreativ som möjligt. Och vi kommer även i den här videon kasta andra saker än papper, som ett pappersflygplan till exempel, som vi ska kasta på vår lärare. Så vad händer om man kombinerar lite olika saker? Okej, vänta, drick inte den där! Det där skulle vi ha till kemilektionen! Oh my god! Hon flög iväg! Ut till universums mittpunkt! Om vi prankar en gång till så har vi råd med pappersflygplanet. Okej, inga problem. Vi kastar lite där. Kan vi kasta på den andra grejen? Kan vi kasta på... Okej, vi kastar på en på varje hela tiden. Lärare, papperskorgen... Nej, papegojan heter den. Inte en papperskorg. Och boom. Oh, en lutgrad! Vänta, vad är det där för någonting? Akta dig, läraren! Eller jag menar, observera! Inga lärare har kommit till skada under inspelningen av den här videon. Då kan vi uppgradera. Vi kan kasta pappersflygplan här. Då får vi 2+ i stjärnor hela tiden. Så då går det fortare för oss att uppgradera. Okej, kasta på lite där. Kasta lite där. Okej, tack för den. Vi kastar hitåt. All right. Nu kommer vår lärare bli jättesur på oss. Vi hamnar under vattnet. Kan ni simma där hemma? Jag hoppas att jag kan göra det. Vår lärare verkar inte kunna göra det i alla fall. Ni har väl inte missat att idag torsdag och imorgon fredag har vi Black Friday rea på pandai.se. Det betyder alltså att vi har lägre pris på våran merch. Det rackars bra. Men nu fortsätter vi pranka läraren. Vi kan köpa till ett husdjur. Ser ni? Så istället för papperskorgen så har vi en golfbil. Groda! Just det. Istället för papperskorgen har vi en golf... Groda heter det! Så vi kastar bara på grodan nu. Okej? Så får vi se vad som händer! Nej, det är den där igen. Den där slutet har vi redan fått. Men jag vill se vår lärare åka iväg en gång till. Bye bye! Vi ses nästa sommarlov! Jag vill verkligen få till ett äpple. Så för att få till äpplet så måste vi få 335 stjärnor. Okej, vi ska se. Vi kastar till lite här och där och där. Nu ska vi pranka dig, läraren! Jag vill bara passa på och nämna att ni aldrig någonsin får vara så här elak mot er lärare. Läraren är där för att hjälpa er och man ska visa respekt till dem. Förutom när det gäller det här spelet. Då får man pranka dem. Ett helt ton fick hon på sig. Det där är vad jag kallar ett brutalt prank. Okej, hur som helst. Vi ska kasta lite till nu. Och jag vet om man kan få till hemliga slut i det här spelet. Alltså beroende på hur man kastar de här papperflygplanen till exempel. Så kan man få ett helt nytt slut. Det där har vi fått förut, va? Jag tror hon skickar ut sin frustration. Okej, som ni ser har vi 287 stjärnor redan. Det är inte mycket kvar nu tills vi kan ha råd med nästa uppgradering. Vår lärare skriver hjälp mig. Okej. Vi ska inte hjälpa dig än. Tvärtom så ska vi göra det lite jobbigare för dig. För nu har vi råd med nästa uppgradering. Vilket är ett äpple. Ge mig ett äpple nu. Boom. Okej. Vi kastar ett äpple på honom för att se. Ouch. Nu får vi +4 stjärnor hela tiden. Okej, vi kastar lite där och lite där. Så att med det här äpplet så kanske vi får en ny uppgradering. Eller ett nytt slut menar jag. Ett nytt slut. Vi får se, kan vi få det? Hon gråter bara. Förlåt!
Alltså man brukar ge äpplen till läraren för att vara snäll. Man brukar inte kasta det på dem deras rygg. Och sen undrar jag, vad är det läraren skriker? Vad är det läraren skriker? Men vad är det läraren skriver där? Det är ingen som fattar vad hon skriver där, helt ärligt. Boom! 1 ton kärlek kom till dig, min lärare. Men jag tror nu har vi råd med den. 335 kronor. Vi har alltså ett nytt... Åh, nej, uppgraderar inte pettet. Ja. jag har satt dit en fläkt nu. Och den här fläkten var inte särskilt bra, för jag kastade de här äpplena på den. Här är det, läraren. Du borde kolla till den här fläkten, för den verkar ju vara trasig. Oh. Om det är någon som frågar, så var det där inte jag. Okej, okay, då ska vi se. Ba, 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 ba. Vi kastar jättemycket på grodan, typ halvvägs. Och så kastar vi hälften på fläkten. Så får vi se här vad som händer. Jag vill ha ytterligare ett nytt avslut här. Vi ska se här. Kom igen. Gråt inte, läraren. Du borde förstått när du tog dig an ansvaret att utbilda mig i saker. Att det kommer bli lite jobbigt. Okej. Okay. Stopp och stanna. Vi kan köpa ett nytt pet. Och nu är det en potta. Nej, råtta heter det, Tobbe. Okej. Okay. Ska du dricka den där igen? Kommer du flyga iväg ut i universums mitt igen? Pop. Nej. Hallå, läraren. Spring inte mot mig. Au, vad gör du för någonting? Okej, läraren drog härifrån. Det var så coolt! Vi tar och kastar lite mer på pottan. Nej, pottan! Råttan som satt i papperskorgen. Nej, inte det heller. Tommy, vad snackar du om? Vi kastar på fläkten istället. Det vet jag vad det är i alla fall. Nej, stick inte härifrån! Det är tråkigt när det går härifrån, läraren. Hon skrek ut sin frustration igen. Nästa vapen vi kan använda för att pranka är ett ruttet ägg. Men vi behöver faktiskt få ihop 1000 kronor för det. Eller 1000 styckna stjärnor. Så att vi får kämpa på en stund. Och där har vi, så vi kan låsa upp nästa vapen. Och det är en ruttet ägg. Vi ska se, vi kastar det huvudet på henne. Okej. 10 stjärnor får vi varje gång. Vi kastar dem på pottan också. Nej, råttan! Okej, okay, kastar dem på pottan och råttan. Råttan är det, Tome. Och så kastar dem på fläkten lite grann. Och boom! Åh, blir du arg nu? Okej, okay, hamnar under vattnet igen. Det var länge sedan vi fick. Det är bra, du behöver under vattnet och kyla ner dig lite grann. För du ser lite upprörd ut. Jag vet inte riktigt varför. Jag menar, jag har inte gjort någonting. Absolut inte. Jag mår mer dåligt när vi kastar äggen på pottan. På råttan, okej? Okay? Fläkten mår inte dugg illa över. Läraren, lite elak känner jag mig nog. Men slänger på råttan, då... Oh, wow! Då känner jag mig väldigt elak. Oh, ett nytt slut! Okej. Okay. Det är ett åskmoln för att hon är så rackars irriterad på mig. Men vänta nu! Nu kan vi uppgradera till nästa djur, vilket är en bläckfisk. Nej, varför säger jag fel för alla djuren för? Bläckfisk heter det, rackars bananer. Okej, okay, där har vi bläckfisen. Okej. Det är bättre än pottan i alla fall. Råttan, okej. Okay. Och framförallt är det bättre än papperskorg, papperskojan. Och vi kastar lite mer på bläckfisen här. Bläckfisken. Oh, det är klart att det blir en undervattenslut när det är bläckfisen. Fisken, okej. Okay. Och som ni ser så får vi just nu 12 stjärnor varje gång vi kastar. Vi har kommit så långt, mina vänner. Vi började som en noob där vi bara fick 1 stjärna på kast. Men nu får vi hela 12 stjärnor varje kast. Som ett riktigt proffs. nej, nu är det dags för den här luftkranen igen. Luftkran, jag menar lyftkran såklart. Hallå, hon åkte upp i luften i alla fall. Ett nytt slut, det kommer ett spöke. Exakt, där blev du rädd, va? Vår lärare tror på spöken, märker det som. Så det är bra att veta ifall vi prankar lite mer. Men något annat som är väldigt intressant, det är, lyssna väldigt noga nu, det är att du och jag, min vän, har kommit så långt att du till och med nu har fått 1000 nya guldstjärnor. Det betyder att du kan uppgradera den här grejen här borta. Okej, vi kastar på den nu, får vi höra. Okej, det där borde göra han jätteirriterad. Du ser hur irriterad de blir. Vi ses snart igen, mina vänner. Bye bye.